Jag står här med Edvard Sandström efter Pico Trobergs begravning. Och Edvard, ni hade en, trots din unga ålder så att säga, det var skillnad på din och Picos ålder, så hade ni ändå en väldigt stark och långvarig relation. Kan du berätta lite om den, Edvard? Ja, den började när jag var väldigt ung och en väldigt fattig racerförare som ville göra en karriär inom motorsporten. Och då träffade jag Pico och han var alltid entusiasmerande och en bra förebild för mig i alla fall. Hur jag skulle lära mig och profilera mig och så. Och efter en säsong i hans team så var jag en ganska nära vän till honom och varit inbjuden på många roliga tillställningar och aktiviteter som han anordnade. Så jag hade förmånen, måste jag säga, att få vara en vän till honom och följa hans kreativitet ända in till på målsnöret, skulle jag vilja säga. Så jag hade ofta ringde jag till Pico och hade roliga samtal och fick inspiration, måste jag säga. Det hände alltid någonting när Pico var med, har jag förstått, när han pratat med folk här? Ja, absolut. Det gjorde det alltid. Och han hade en osinnad ström med idéer som alltid skulle sättas i verket. Ofta så satte han dem ju också i verket. Det var det som skilde han från många, många andra. Tack så mycket. Tack.